Jag heter Kerstin Lundgren, är utrikespolitisk talesperson för Centerpartiet och bosatt i Södertälje. Och jag heter Daniel Bäckström, kommer från Säffle och är försvarspolitisk talesperson för Centerpartiet. Inför stämman i Falun så fick jag och Daniel och några till i uppdrag av partistyrelsen att arbeta fram underlag kring Sveriges utrikes- och säkerhetspolitik. Och det är ett förslag som sedan partistyrelsen har tagit. Det handlar bland annat om att Sverige ska ställa sig positiv till ett NATO-medlemskap under vissa förutsättningar. Och det är någonting som Daniel och jag gärna vill prata mer om. För det första så är det här inget beslut som har tagits snabbt över en kafferast. Centerpartiet har länge tyckt att samarbetet bör fördjupas. Det säkerhetspolitiska läget som är just nu förändras snabbt och det är något som vi måste förhålla oss till, analysera och dra slutsatser av, precis som andra länder får göra. Sveriges säkerhetspolitiska omland har förändrats väldigt mycket och en av de stora förändringarna är naturligtvis att Sverige är medlem i en politisk union. Vi är inte längre neutrala. Vi är solidariska med våra grannar i Norden och i EU. Det har förändrat våra förutsättningar. Vi tycker att det är självklart att vi då måste ta ett tydligt nordiskt perspektiv och ett nordiskt ansvar att försöka stärka vår säkerhetspolitiska profil och göra det tillsammans i Norden, tillsammans med Finland. Och vi ser en förutsättning för ett svenskt NATO-medlemskap också att Finland blir medlem i NATO. Vi vill göra det tillsammans med Finland och därmed bygga en stark nordisk röst i NATO. Danmark och Norge och Island är sedan länge redan medlemmar i NATO. Och tillsammans med oss och Finland skulle det nordiska perspektivet stärkas internationellt. Vi har föreslagit för partistyrelsen att Sverige ska vara drivande för ett Norden som en kärnvapenfri zon. Och ett viktigt villkor inför kommande förhandlingar är också ett Sverige utan stationära utländska trupper på svensk mark och ett Sverige utan kärnvapen. Det är ett nytt NATO som vi ser. Vi har samarbetat nära i olika internationella insatser. Vi samarbetar nära i olika övningar och utvecklar vår säkerhetspolitik tillsammans med andra och tillsammans i NATO-miljön. För oss så var det viktigt att granska och få ett bra underlag för våra ställningstaganden. Vi har sedan 2011 drivit på för att få fram en utredning om för- och nackdelar. Vi kom så långt att vi fick en utredning av Bertelman som presenterades förra hösten. Och den visade tydligt att vi har ett svart hål i vår säkerhetspolitiska strategi. Och det handlar om vår otydlighet. Var står vi? Är vi alliansfria eller är vi inte alliansfria? Vi måste skapa tydlighet. Det handlar om vad vi gör och vad vi säger. Och det går idag inte ihop. Sverige har byggt och bygger idag sin säkerhet tillsammans med andra. Detta innebär att skulle vi bli utsatta av en väpnad attack klarar vi oss inte utan hjälp utifrån. Samtidigt har NATO sagt att vi inte kan förvänta oss vid sådana attacker att få hjälp. Och det här måste vi förhålla oss till och också ta hänsyn till när vi diskuterar ett framtida svenskt medlemskap i NATO. I partistyrelsens förslag så handlar det inte om att gå med i NATO av rädsla utan för att påverka och för att utveckla ett NATO som vi vill se. Ett NATO som är med och bygger fred, som bygger säkerhet och möjlighet till transparens och samverkan i vår närmiljö. I Baltikum, i Norden och i vårt Europa. Och vi gör ju det genom att gå med så får vi en röst vid bordet som vi avser att använda. Inte för att säga ja till allt utan för att driva NATO i en riktning som vi tycker är riktig. Bland annat den kärnvapenfria zonen och att komma fram med nedrustning. För oss så handlar det om att få rösträtt. Handlar om att få säkerhetsgarantier, men det handlar framför allt också om
att vara tydliga med vår säkerhetspolitiska vägval och att vi vill vara aktiva som medlemmar för att utveckla NATO för fred och säkerhet.